Yeah.
Hvað er fram hann? Eldost. Já, það sem skoja. Og hann styrkir, bóna. Hvað er það kænti mentálið? Gjöðbóð! Það er með nýttir að hana í bóðlega. Thank you.
av min kille. Här är deras målgrupp. Är det skuren här? Var det Nils? Det var bara lite Nils. Jo, där är Nils pappa. Jo, I knew it. Ja, det är ju det. Nils är det där spelet. Det är 04. Det är Nils. Nej, vad säger du? 05. Ja, han spelar med 05. Ja, just det. Han är 06. Ja, 11 är ju Nils. Ja. Nej, 9. Nej, 4. Nej, ja, precis. Jag var dum igen. Jag känner ju en 11 från alla bort. Jag tycker att man får fös i handboll, så blir det liksom fös. Ja, men det är så det är. Det är bara det är verkligen. Jag måste höja fram. Jag måste få in boll och hålla bollen närmare kroppen. Hon studsar här framme. Oj, kolla nu då. Nej. Nu då. Ja. Han går ju jävla numera. Nils går in i paketet. Men man vet inte vad det står här inne. Ja, de ligger rätt så länge. Men vad är det andra laget? Ser man inte riktigt. Vad är det för dem? Det var två lag. Men jag tänkte de här gula också. Vad är det för dem? Ja, för jag känner inte igen. Nej, exakt. Jaha, de andra lirade igår. Och det gick bra för honom. Ja, jag är lite dålig. De var här och spelade i alla fall. De hade kul. Ja, men det är väl det som är grejen. Det är dansk. Men Niklas är inte med. Niklas har nog på, tror jag. Ja, okej. Och sen Attila är jag. Ja, just det. För Niklas sa det att han tog... Det var några killar han inte gillade. De får andra dagar. Ja, jag filmar det. Mamma och jag... Nej. Det är mitt ganska skojade bara. Vi har två olika lag också. Så det ena laget har spelat en och vunnit en. Och det andra laget har vi haft väldigt bra motstånd. Vi har fått tre. Men vi har fått för första gången någonsin skjuta straffkast. Ni ser. Vi satt på tre stycken. Det är grymt bra. Men danska lag är oftast jätteduktiga när de är små. Jättebra. Det blir tajt. Ge mig byxor. Men jag ska. Oj! Elin, han satt i straffkastet. Och till hans andra då? Du ser en minst Har du det då? Nej!
för varje gång bollen kommer. Ja, men sen är det faktiskt så att nu måste jag ju kunna döda tid. Det måste hela tiden vara...